Hur går du in i din nya roll som generaldirektör för Migrationsverket? På själva myndigheten, jag måste ju prata med medarbetare och chefer och se hur läget är och vad vi ska titta på. Men jag vet ju redan nu att den myndigheten, liksom alla har utmaningar kring att se över arbetssätt, förnya arbetssätt och titta på rättssäkerheten naturligtvis, digitalisering och mycket, mycket annat. Så det är ingen skillnad på den här myndigheten. Vad fick dig att söka den här tjänsten? Vi har haft en dialog kring att regeringen har uppmanat mig till att titta på om det kan vara möjligt att jag byter uppdrag. Och vi har resonerat kring det. Jag har funderat mycket, jag trivs väldigt bra på Arbetsförmedlingen. Har varit där ett tag, det kan vara dags att byta ledarskap. Och jag uppskattar det förtroendet som regeringen ger mig. Och jag har också sagt att jag ska vara på den plats där jag gör bäst nytta. Vilka prioriteringar kommer Migrationsverket att ha nu när du tillträder? Ja, det är ju det jag får se över naturligtvis. Men jag är ju alltid så att man ska följa regeringen naturligtvis och titta på vad det är för bestämmelser som man kommer fram med där. Men det måste finnas bestämmelser också. Så att det kommer jag att prioritera, att titta på vad är det Migrationsverket ska göra in i framtiden. Hur ser du som tjänsteman på regeringens utspel här om paradigmskifte och hårdare tag mot utländska kriminella? Ja, alltså jag har ju jobbat hela mitt liv kan man säga med olika brottslighet som domare och andra. Och det är väl viktigt att vi naturligtvis har tag i det som när det finns brottslighet. Det finns ju inget annat. Jag ställer mig ju naturligtvis bakom det. Sen på vilka grunder och hur man gör det får man ju titta på framöver. Den här kritiken som har riktats mot Migrationsverket och hanteringar av medborgarskap och uppehållstillstånd. Är det ett arv från tidigare regeringar som du ser det? Jag kan inte riktigt uttala mig om det utan det får vi ju titta på naturligtvis. Men jag kan säga att man får kritik hur man än gör tror jag på en sån här myndighet. Liksom andra myndigheter och i andra ställen. Så att det är liksom, man får ju titta på hur ser det ut nu och hur ska vi göra framöver.